Det löpte åter väldigt bra. Det löpte åter väldigt bra. Hej allihopa! Dogge är här igen med en ny video. Och jag tänkte att vi ska köra lite pappas donut rea. Play tar vi nu. Vilken rank ska vi välja? Vi tar nu 3. Det kommer bli svårt tror jag, jag vet inte. Vi tar klickare. Ta igen. Bra. Ja. Mjuk. Okej. Wow! Dag 5. Jag trodde det skulle bli dag 1, men det blev det inte. Nej. Vi ser vad hon vill ha för något. Ja. Det här låter bra. Det här ser bra ut. Hon vill ha det. Vad finns det där att det kommer 2 choklad och en sån? Det skulle vara helt sjukt om det kommer en ensam och 2 likadana. Det skulle vara lite konstigt. Ja. Så. Bara vänta lite och se om det händer något. Man vet ju inte. Jo, det vet man. Det här är så... Pappas Ria... Sådana där pappas Ria-spel har varit så himla stora på A10 och sånt. Så ni vet. Bara vänta tills de är färdiga. Och sen... Ska jag vänta på den snart, sen den och sist den. Ja. Det löpte åter väldigt bra. Det löpte åter väldigt bra. Så. Det där blir bra. Bara vänta lite till. Vi väntar tills det kommer till gröna där. Nej, vi väntar tills alla är likadana så ni vet. Ja. Det låter väldigt bra. Och så här vill hon ha typ ha det, som ni ser här. Bara vänta lite tills alla är likadana. Snart bort med den då. Japp. Så nu bort med den. Och bort med den. Dit. Upp med den. Med den. Och sist upp med den. Den vill ha sånt. Den ska vara sånt. Och så sånt. Ska det vara något mer? Ja, det ska vara något till. Och så är det den här. Jugub. Och så... Vill den ha det här? Det låter väldigt bra. Tar vi det ned dit. Ja. Nu förstår jag. Vi kör det här bara en gång. Det låter väldigt bra. Ja. Vi tar det lite lugnt istället. Vila inför min Halloween månad. Som börjar om 3 dagar. Så fattar ni. Det är inte långt ifrån. Nej. Jag ska ta. What? Okej. Helt perfekt. Nej, inte riktigt. Det missade jag lite. Hoppas. Woo! 90 points. Fantastiskt. Ja, det var nog allt för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi imorgon med en ny video. Jo, men ha tillbaka till sig så ses vi då. Hej då.